Ja, vi testar ju nu för att hitta optimala inställningar så att bilen går så fort som möjligt. Det vi sitter på är ju att vi ska kunna komma ner klart under vikingens tid. Det är det vi håller på att testa lite idag här. Vad tror du om dina chanser? Nytt rekord? Ja, i och med att bilen är ett ton lättare, lägre, mindre luftmotstånd och allting och mer effekt så ska ju förutsättningar finnas där. Men då måste alltså all teknik lira också. Nu har vi provat. Det är det här som tar tid. Test, test, test. Vilken hastighet kom du upp i då? 130 i snitt, någonting på 500 meter. Ja. Och det är väldigt nära rekord. Så det är inte fel. Det båda gör.